Jag kan tänka mig att det är ett ja, ja, ja. Snygg hörna. Men det är A eller B eller vad det stavas. Ja, väldigt snygg hörna var det i alla fall. Kom igen, Mirko. Abba, det stavas med 2 B. A, B, B, A. B, A. Det är Abba stavas. Det är deras namn. Ja, Agneta Bergenberg och Anne. Det är den bokstav jag har läst. Det sista B. Ja. Nästa år är de så stora. Jag har lovat vissa från Kenya. De kan vara stora kroppsar. Bra, Jocke! Hampus, du får ett extra varv runt planen. Jaha, jag såg inte. 4-0, läskig 97. Okej. Fan vad jobbar bra. Bjerke, måste gå upp där! Bakom dig, Johanny! Bakom. Jag var vaken innan någon hade varit vaken. Och på kläderna på snabbt som ögat. Jag sov hon hela bilen ner så det var det mysigt för mig. Bra Giovanni, mycket bra. Understöd Lukas! Underbar boll! Understöd! Melody.
den ligga. Och straff där. Han har varit inne. Avstånd! Det är synd. Nej, synd.